Siamo alleva, calleva, e visca alleva, e ti unrareo. Good morning, good best. Du lever din egen värld. Okej, god morgon, god morgon allihopa. Och välkommen till en ny vlogg. Nu blir det lite stressamt. Eller en stressam start på den här vloggen. Eftersom att jag och skolan började den här för 5 minuter sedan. Men brorsan fyller år idag, så att vi firar han idag på morgonen. Och nu så ska jag till skolan bara någon timme. Ja, men jag visar sen dagens outfit bättre, men klänning och skit. Men nu så ska jag snabbt in. Och jag måste också på vässa, så det här var ju inte så jättekul. Men ja, jag har modersmål till först också. Så ja, och mitt hår är kaos alltså. Okej, så den här delen av videon är i samarbete med analuisa.com. Så nu tänkte jag visa upp lite olika smycken som jag har fått därifrån. Och först så kan vi börja med min rabattkod som är isabellk10, där ni får 10% rabatt. Den här dealen är då för morsdagsdealen. Och ja, så då har jag helt enkelt beställt hem ett par örhängen som jag har tänkt ge till mamma, eller som jag gav till mamma nu i morsdagspresent. Så här ser de då ut. De här har jag själv också. Men ni vet, det är de här med en halvmåne och en stjärna. Så de här hade jag ju beställt tidigare. Förra gången jag hade ett samarbete med dem. Så yes, men de är sjukt snygga. Alltså jag har använt de här hela tiden. För de är som så lätta och de fastnar inte i någonting. Så att det är riktigt, riktigt nice. Och jag börjar gilla som guld mer. Så de här kommer vara sjukt bra på sommaren. Så är det inte så här extra stora och liksom fastnar typ allting. Ja, och de här kostar då 66,60 euro nu för tillfälle. Och sen nu då så har jag ett par andra örhängen här. Så de är som två hoops. Och de här kostar 66,60 euro för tillfälle. Så yes, men det här är ju också som så här väldigt små och basic. Men det är väldigt fint och snyggt att bara ha något så här. Väldigt basic. Egentligen skulle det vara mer nice ifall jag ska ha typ två hål. Jag har haft tidigare, men jag har haft så att det har växt ihop. Alltså tänk ifall man ska ha typ flera sådana här. Jag skulle ha den här och typ den här typ framför och den här där. Alltså det skulle vara så sjukt snyggt. Och just det finns länk i beskrivningen där ni kommer till min rabattkod och sådär. Och just det, allt kommer i såna här jättegulliga påsar. Men sen har jag dessutom beställt hem lite ringar. Den här första här så har jag haft sen tidigare. Men jag beställde den i en lite större storlek. Så den ser då helt enkelt ut så här. Bara helt basic. Nej. Fel finger. Men så här ser ni. Alltså sjukt snygg. Och den här kostar då 52,20. Och jag tänker att jag kan länka de här som jag har beställt hem. Så kan ni lättare hitta dem ifall ni blev intresserade. Men yes, och sen så här har jag en sista ring. Den här är jättesvår att visa, så jag måste bara lägga på den. Så yes, men det är då helt enkelt en sån här. Alltså det är typ, den är inte hård utan det är som en tråd. Så på så sätt så är den mycket skönare att ha på fingrar, för det känns inte av att den är där. Men den här kan som brusta lite. Och den här kostar då 52,20 euro för tillfälle. Så alltså, men det här var ju så sjukt snyggt. Och till mina röda naglar. Och det är så nice att den här är lite högre upp än liksom vanligt. Men man kan ju som välja olika storlek och sådär. Nej men alltså, shit nöjd. Så yes, jag har då helt enkelt en rabattkod som ni kan skicka i beskrivningen ifall ni hittar någonting snyggt. Så det var den här delen av idag. Du är sminkad dig? Nej, bara du ser ju sminkad ut. Ja. Så tar du ut. Hej! Jag slutar skolan och det är som, oj, sol här.
Så att då så ska vi vara i stan och äta liksom lite picknick i stan. Alltså på pizza, för det vill han ha. Vi har tänkt att vi ska kunna fara på typ Strampen och äta där på uteterrassen. För det är sån fint väder idag. Och det är sista dagen med fint väder. Sen kommer det börja snöa. Så nu är det 12 grader och den är 20 för 12. Så nu hem på balkongen och sola lite med Jona. Han sover tror jag fortfarande. Ja, för Jona är ju hos mig nu just, eller han är hemma från militären. Och han ska fara nu tillbaks på söndag. Sen är han där i typ, vad var det, 7 veckor? Och så kan man ens ha någon så länge där. Och sen så är det då sommarlov. Mäu, mäu. Det här är dessutom dagens outfit. Okej. Så jag har upp på det i en sån här. Och sen så har jag en sån här kavaj. Den kommer från H&M. Och sen har jag en sån här beige klänning. Som kommer från NAKD. Och sen ett par stövlar. Från NAKD. Så Jesper nu ska. Han är här inne och skeka. Vilken? Hallå! Nu har vi riggat upp här. Där är vindskyddet. Den här ska renoveras tror jag. Det är därför det är lite så här. Ja. Och så har vi en liten gäst. Okej, så här, nu är klockan 14.30 typ. Och jag har lugit här i solen. Sen 12:30. Så ja, men nu så ska jag gå i duschen snabbt. För att sen så ska jag få in till stan och ha lite picknick. Käka. Ja, jag berättade väl tidigare. Så, ja, så pappa och mamma har beställt pizzor färdigt som håller på att lagas. Så de ska vi bara hämta sen. Men ja, alltså det är så sjukt fint väder här. Ja, det är så sorgligt att det kommer vara uppehåll nu en stund. Man har blivit lite så här solkysst i alla fall. Men jag ska ha på mig klänning också. Så här sommarklänning tror jag. Men yes, jag ska gå och duscha. Ja, för mitt hår är så shuttos nasty. Run! Oh, pizza. Jo, det är supervarmt. Okej, nu hittar vi en pojka. Vi har resten. Quattro. Köpte ni en quattro? Ska ni ta en pepperoni? Ja, okej du. Och monster. Och monster. Voila! Jalla, jalla, det finns pizza för alla. Vem det andra? Okej, öppna. 1, 2, 3. Oj! Jaha. Där, där. Nu är vi färdig. Kallt. Yo bitch! Yo little bitch! Dagens outfit. Summer. Alltså det känns som att vi går utomlands nyss. Det är liksom man hör bilen och vi går i solen. Nej, du tar den där. Okej. Okay. Och så håller jag i den här stället. Mycket snö. Nej, du får inte ha den där tyn. Så, nej men slut. Nå, upp. Men jag vill med. Nej men du får ta, håll den i andra handen. Nej men nej. Så vackert. Visst du vad kallt det är? Nej. Ja. Det ser inte lika fint ut. Ready, set, go. Färdig med 2 kapitel. Vänta, vänta, nej, jag måste stänga av det. Oj fan. Nej. Vad lång jag är. Aj, jag tror inte. Ja. Nu så ska vi äta tårta och mat. Vad gör du? Va? Lägger du dit det? Ja. Där? Ja. Vilken morning. Man kan ju ha en sån där. Ta det på en det. På en det tar vi. Det är det. På en det. Ting. Welcome to our crib.
Disgusting. Stäng, close the door. Close the door first. Okej, okay, nu är klockan 22:28. Och nu har vi lagat, eller jag också. Du satt och åt. Vi har lagat det här. Oj, tårna, hej hej. Det är äppel, det är mango, det är vindruvor, det är Pringles. Nice, och så har vi sån här bowl. Och så ska vi kolla på bäst i test. Ska jag vlogga imorgon också, för den här är ganska kort. Det är speed. Ja. I don't understand. Jag vloggar imorgon. Haha. Så nu ska vi käka. Good night peeps. God morgon. Nu är det ju så att jag lyckades somna igår utan att lägga på mitt alarm. Oj, se det här. Det här är som en krok. Ja. Men nu ska jag ha sista timmen snart. Vi har haft matematik. Och imorgon har vi förhör. I det då. Känns matematik. Fint. Ja. Men nu går vi här. Promenixar, Strandgatan. Sista varma sommardagen. Yes. Sen blir det en månad vinter igen. Ja. Oj, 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 oj. Alltså se vad fel. Det är lite såhär gul färg och det här är blå färg. Ja, nu har vi psykologi här. Fint väder så vi får vara ut och hålla på. Så eftersom jag har nu då vita byxor så är det inte så smart att sitta på trappan. Så vi har lite säkert avstånd här. Så jag använder en roskis som pulpet. Så vi kör uppgifter här. Så vi skriker här emellan. Ska du filma med din? Jag vet nog vad du håller på med. Kan du sitta här? Ja. Åh, vi satan. Fan så främt. Okej. Ska vi köra tillsammans? Jo. Okej, okay, det första. Vänta. C vet jag i alla fall är amygdala. Jo, det är det. Men alltså fan, jag vet ju alla de här. Vi hade det för fan förra. Jag vet vad förra perioden. Talamus är kanske B. Nu är det slut för oss idag. Alltså så skönt väder. Så nu ska jag hem och sola en liten stund. Så skönt. Alltså oj oj oj. Naja. Nu så ska vi hem, klockan är 14:30. Hello. Och se på det här. Yeah, nice not. Här har vi en som vill joina. Uppe på takterrassen. Fina tider, fina tider. It's the final brain cell. Hej, men Jona, det ska ju vara färdig. Laga. Nej, jag trodde att vi hade lagat det färdigt. Det verkar inte så. Nu har vi mega jumbo heter det. För att det är slut på nudlar i hela Vasa. För jag lovar att det är det som har i den där egyptiska kanalen. Där den där båten har fastnat. Jag lovar att nudlarna sitter där och väntar. Åh, vad det luktar gott. Det är nu när nudlarna tar slut, när man inser hur mycket man tycker om nudlar.
Det här är som mina daily talks with the camera. Se vad mysig skor. Denna är my new babes. Naja, mamma har fixat terrassen fin. Nu ska jag grillas. Shit, vad har hänt med Ander då? Jag är fullt med skit. Har jag seriöst blåsig skit från skogen? Kan, men man måste göra så här. Ja, men jag lade. Jaha. Den är fel. Vet du, det, men... Ser du? Nu kom ni på. Nå fitta. That was bloopers. Nu. Men var är elden? Här. Åh, det luktar god. Måste vi göra med den där så det inte bränns? Jag lägger dit en kör. Är du klar? Kanske. Okej. Okay. No. Det går ju en jävla spindel på dig. Ja, den är sån där jävla... Nä! Hur vitt du? Det är ju moskvallspindel på mig och på jag såg spindeln när jag gick till min arm. Fuck you. This piece of shit said it was in my hair. Men alltså, si så gott. Si så gott. Wow. Ah, sorry. Varför ser jag så fläckig ut? Jag har fläckar i ansiktet, varför har jag det? Men har jag bränt mig under den zon? Det kan vara. Nej. Där. Nej. Ja, du har. Vem tänker på din smörse här? Sommartider, hej, sommartider. Nu ska vi fara till Sole. Hejdå! Vad fan? Det var ganska bra. Nu kommer du inte ut då. Hallå! Det är som svart här. Sen kommer det orange. Och sen blont. Like, okej? Det var inte så bra. Jag hade exakt samma tröja när vi senast vloggade här. Har du? Ja. Det är ju från Taco. Hello. Hello. Look at this bad boy. Gör en hal. Mathal. Yeah. Jo. Nah. Godis. Godis. Red Bull. Och mjölk. Men det var ganska bra att du köpte Red Bull för han, du är ju sovit nu hela tiden. Julil. Ja.